Välkomna allihopa till Top 5 Subscriber Moments of the Week. Jag är inte helt frisk än, men jag har sagt till mig själv, nu måste den här videon ut, för att nu har vi väntat tillräckligt länge för den här videon. Vi ska sluta snacka om mig och hoppa in i videon där vi börjar med Jakob Liljeström som packade Pogba här och ville dela med sig det. Så grattis till dig Jakob. Och vi har även Random Death Zombie, alltså jag vet inte vad han heter, för han skrev inte sitt namn till mig. Han ville visa oss här att han packade Alaba. Så grattis till er två. Sedan har vi faktiskt Hampus Kruger som vill faktiskt säga någonting här. Varsågod Hampus. Hattrick och Kosua eller vad han heter. Hattrick. Han spelar vänsterback. Ja, det finns inget annat att säga än EA, eller hur? Alltså jag tycker det är så roligt att göra så. Jag skojar bara med er. Men nu ska vi verkligen på allvar sluta och börja med topp 5 bästa videos för den här veckan, eller förra veckan då. Vi har på femte plats Anton Karlsson som spelar här. Och ni ser att han skickar bollen in till sin anfallare som är Mané. Och vilket mål det är alltså. Det är en fin bicykleta, men det som är det speciellt är att han hoppar fram. Det ser så fint ut liksom. Det är en framåthoppande bicykleta. Men här kan ni se att han liksom tar ett kliv framåt, hoppar och sen gör han bicykletan och det är väldigt fint. Det är ingen annan Mané som gör målet och därför måste vi ju säga bara Mané, så kylig han är. På fjärde plats har vi Sixten Karlsson och han har skickat in denna videon. Det enda jag kan säga, sen när har EA låtit skorpionen ta över spelet? Alltså vad är det där? Jag har aldrig sett något liknande. Oh my days, EA, ni och era skorpioner, var bort härifrån. På tredje plats har vi Hampus Rosback. Hoppas jag uttalade rätt där. Vi ser Zlatan, det ser ut som Zlatan i alla fall, som tar straffen. Målvakten räddar den, kommer på stolpen. Och kolla in den där medspelaren, eller motståndaren. Rensa är väldigt fantastisk. Och ja, som om videon var över så kommer det inte nog med det. En bicykleta som rundar av denna video. Jag tycker det var en riktigt snygg rensning där han hoppar och klackar den bakåt. Och få bort bollen men inte tillräckligt tyvärr. Och sen kommer det även ett bicykleta. Alltså vilket mål ändå. På andra plats har vi Boys FIFA 010 som har skickat oss det här målet. Med Balotelli, ni ser att han har fått en frispark. Och han drar på stenhårt från lång distans alltså. Det träffar ribban och går in. Målvakten har ingen chans alltså. Det är säkert 35-40 meter eller någonting. Och ja, han skjuter verkligen stenhårt. Även om det är mitt på målvakten, han har ingen chans för den är så fin placerad. Han hade faktiskt kommit på nummer ett om det inte vore för den videon som ligger på första platsen, som är ingen annan från Verona Jonsson, som alltså skickat det här målet här. Och det är från en hörna och ni ser alltså, vad är det där för mål? Alltså vilket mål! Vi ska ta en titt här, kolla, det är en hörna. Den skickas ut utanför straffområdet och sen är det Marcelo faktiskt som klackar, alltså skorpionsparker, eller vad det nu heter. Skorpionsparkar den in i mål från den distansen. Alltså vad är det för mål? Hur gör ni sådana här? Det är ju helt sjukt. Det blir alltså ingen shoutout för Verona Jonsson har inte skickat eller skrivit till på e-mailen någon av sina sociala medier eller någonting som hon vill ha en shoutout till. Och därför så blir det ingen shoutout denna veckan. Eller så vill hon helt enkelt inte ha en shoutout utan ville bara vara med i videon. Det kan man också göra, det är helt okej. Vi kommer i alla fall skriva in Verona Janssons namn i våran Hall of Fame, där vi har alla vinnare från denna serien Top 5 Subscriber Moments of the Week. För er som är nya på denna serien och vill gärna vara med, så ska ni skicka ett videoklipp till min e-mail som finns på skärmen, även i beskrivningen. Ni måste skicka det till min e-mail. Om filen är liksom för stor, ni har en jättestor fil, ni har spelat in via Elgato eller någonting, då kan ni göra så att ni laddar upp den på YouTube och skickar länken som ett e-mail till mig, så att jag kan se det på min e-mail när jag öppnar det liksom. För att jag vill gärna ha allt på ett ställe. Och tyvärr så funkar inte Instagram. Som jag sa i början av videon så har jag blivit bättre. Och därför kommer det komma mer videos denna veckan. Och även MyPlayer, så se fram emot det. Då var det allt för denna videon. Jag hoppas ni tyckte om den. Och vi ses alltså i min nästa video. Ha det gött allihopa. Så det här packet var skit. Så av måtta. Kommer snabbt sälja det bara. Men nästa pack ska vi göra ett pack till just Pineapple Gugge, Christian tror det heter. Så vi kanske kan komma med hans top 5 subscriber mot honom. Vi kommer igen, snälla Messi, ge oss något bra. Ge oss något bra. Åh! Nej, vad är chansen? Vad är chansen? Jag tappar mina öron. Men ej, vad är chansen? Att vi får den i form. Dermic.